Sången den går från högra sidan till våren står. Sången den går. Berggren för Lindström. Där är Ljuse. Hoppar Holloway i skottläget. Ja, bra rörelse här i powerplay-spelet. Och Bart får den skottläget som han vill ha. HV gör bra på returen och rensar bort det här spelet. Arvid Pucktapp öppnar för den här möjligheten. Eriksson! Och så, oj, vilket missförstånd, öppnar ju för den här möjligheten för Berglund. Och då är det 1-0. HV71 tar ledningen med 1-0. Och det är Kristoffer Berglund som gör det på det där viset. Vidare här är Andreas Wingeli. Wingeli är en rapp skridskåkare. Det där är... Han hinner över Sandström. Och han har också kontroll på den. Där kommer signalen. Ja, vilken möjlighet det blev för... Var det Berggren som dök upp där borta? 40-talet sekunder kvar. Marcus Jung. Bengtsson och Önerud och det är 2-0. Så där kan man också göra sitt första powerplay-mål för säsongen. Det är en sargretur som studsar in och ställer ju Mantas Armalis helt. Och där ger man bort en möjlighet för Jung. Jung! Alm och så är det Eriksson på nära håll och då är det reducerat. Wingeli får fatt på den där för Möller och då är det 2-2. Så mot Mantas Armalis. Här är distinkt från Sund. Ja, väldigt enkelt. Han kommer in med sin fart. Oskar har ett bra skott och lägger in den där precis perfekt. Jag pratade tidigare om Paulins Lindström, 33 centimeter. Hur viktig var den här segern för er när ni ändå haft lite problem inledningsvis av serien? Ja, men jätteviktigt. Vi har inte haft någon jättebra start så att... Det är klart det är skönt. Vi hade gärna haft med oss en trea. Lite surt att tappa 2-0 i tredje, men skönt ändå att vi kunde ta extra poängen.